Hej! God nästan jul allihopa! Jag är hemma i Landvetter, vilket ni kanske ser. Jag lovar att ni är jättenyfikna på vad som finns bakom de 3 dörrarna. Kommer inte berätta det för er. Suck on that. It's that time of the month again! Det är dags för Always Vlog! Det hade varit så himla kul om det var någon av er som tittade som hade synkat sina mensar med mina Always Vloggar. Alltså... dröm! Ich habe eine question for you, my ladies and gentlemen. Har ni hört talas om Like a Girl? Like a Girl är en kampanj som Always startade i somras som kort sagt satte fingret på att uttrycket som en tjej används som någonting negativt och ofta har väldigt dålig klang. Jag länkar klippet i beskrivningen, men för att få lite övergripande koll när ni ändå är här så varsågoda. Show me what it looks like to run like a girl. My hair. Show me what it looks like to fight like a girl. Och tydligen verkar någonting hända när vi livmoderbärare börjar menstruera, vilket är väldigt spännande. Vi är så jäkla noga med att vi måste hålla isär killar och tjejer som 2 motsatta grupper, och någonting som jag tror används undermedvetet av många unga killar / samhället rent generellt för att bibehålla den rådande maktfördelningen är just att skambelägga mens och de som menstruerar. Någonting händer som gör att vi kanske inte längre ser oss med vår fulla potential. Självförtroendet bara tar sitt pick och pack och bara trevligt att träffas, hej då. Och det finns många saker jag stör mig på i livet. Till exempel den inlagda gurkan i snabbmatshamburgare. Alltså det borde ju vara ett tillval istället för standard med tanke på att typ 9 av 10 pillar bort den. Och detta, som en tjej, det är en av dessa saker. Som vi alla vet har kvinnosläktet varit en förtryckt bunt människor sedan ungefär tidernas begynnelse. Och även om kvinnor kanske inte längre bränns på bål så är människan en kreativ ras som ständigt hittar nya sätt att förminska oss på. För det är tydligen så att det är skitviktigt att hålla killar och tjejer som motsatser. Och när en tjej därför väl gör någonting, då är det ofta på ett dåligt sätt. Till exempel, om en kille gör någonting på ett icke-killigt sätt, då kan han få höra att han ska grow some balls. Vilket ifall ni undrar syftar på pungkulor, för det är nämligen i dem som allt vår mod, styrka och coolhet sitter. Och tjejer har ju inte pungkulor. I alla fall enligt den här väldigt vattentäta teorin. Jag har så många sidospår jag skulle vilja gå in på just nu, men jag har inte tid, jag är ledsen. Nej, men det är synd för oss tjejer. Det är synd för oss. Och även för er tjejer med pungkulor. För ni är fortfarande tjejer och då räknas det inte. Tough luck. Sluta! Världen! Skärp dig! Jag är tjej och jag springer fan assnabbt. Jag tar 60 meter på 8 sekunder. Det är fan inte många fler än typ alla som tränar någon form av sprintsport som klarar det där. När jag är arg på min lillebror för att han bara sitter vid datorn hela tiden och inte vill gå ut och spela fotboll med sin tjejsyster, då kan det ibland hända att jag slår honom som en tjej, vilket absolut inte är okej och verkligen ingenting jag uppmuntrar, men det kan ibland vara ganska tillfredsställande för min tjejhjärna. Varje gång jag är på väg in till toa och drar foten i den lite för höga dörrlisten så sparkar jag som en tjej, för det är min tjejfot som drämmer in i listen och det är ren tjejsmärta som strålar upp i hela min tjejkropp och får mig att skrika som en tjej. Men Klara, tjejer är ju faktiskt svagare än killar. Det finns tjejer som är svagare än killar. Och det finns tjejer som är starkare än killar. Och det finns vissa tjejer som är lika starka som vissa killar. Och det finns människor som varken är kille eller tjej men ändå är både starka och svaga. Men det betyder inte att vi ska börja kalla människor för tjej på ett nedlåtande vis. För tjej är inget skällsord. Om du prompt måste säga att någon, jag vet inte, kastar dåligt, så säg att personen kastar som en kratta. Krattor har fan inte ens armar. Fattar hur dåliga krattor är på att göra något överhuvudtaget. Jag är en tjej. Och det finns faktiskt inte så mycket jag kan göra åt saken. Varför skulle jag ens vilja göra något åt saken? Låt mig tjejkasta och tjejslåss. Och tjejskrika och tjejspringa. Och tjejäta, tjejskriva, tjejsurfa, tjejgå på toa. För vet ni vad? Allt jag gör, det gör jag som en tjej. För jag är en tjej. Och nu har jag sagt tjej så himla många gånger att det känns jättekonstigt i munnen. Och det börjar tappa betydelse upp i hjärnan. Ni vet när det blir så. Tjej, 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 tjej. Shake that booty. Hur som helst. Nu ska jag inte säga ordet tjej så många fler gånger förutom i ett avslutande hej, jag är tjej,
jag har mens, jag tänker inte låta någon trycka ner mig för detta och det finns ingenting som kan stoppa mig, med eller utan mens. Tack Always för att ni står på min sida i detta. Fan, jag visste att vi skulle komma bra överens. Men innan jag stänger av kameran för den här gången vill jag bara säga att jag just nu har en tävling på min Instagram där 5 lyckliga själar kan vinna inget mindre än, ja ni hörde rätt, gratis mens i ett helt år. Hur gör jag för att vinna den här tävlingen? Allt du behöver göra för att vinna den här tävlingen är att ta en selfie där du gör någonting som en tjej. Typ att du är en asbra vän som går och köper choklad till en kompis som har mens. Eller att du inte snosade 20 gånger i morse. Någonting vardagsbra helt enkelt, som en tjej. Och ladda upp bilden på din Instagram under hashtaggarna AlwaysKlara och LikeAGirl. All info och alla villkor finns på Always Facebook-sida, en länk finns i beskrivningen. Tävla nu! Nästa Always-vlogg kommer i januari och tills dess får ni ta hand om varandra. Så ses vi. God jul!